Ja, hej, mitt namn är Ingmar Alexandersson. Varit med i den här organisationen i runt 20 år tror jag. Och jag ska berätta ett par saker jag har upplevt när det gäller helande som jag tycker är rätt fantastiskt. Och det var första gången då var jag dryga plus 50, så det är ett tag sedan, nu några år sedan. Ett par tre mer, minst. Jag var på en konferens, ett sånt här tältmöte som kanske var vanligare då än nu. Och det var en predikant som var känd som helande predikant. Jag hade otroligt ont i ryggen. Jag hade varenda gång jag skulle resa mig upp så liksom låste sig ryggen. Så jag fick gå mot en vägg och liksom klättra upp med händerna så här på väggen för att kunna räta på mig. Sen var det rätt så bra, men det var ju ganska jobbigt varenda gång man satt sig och resa sig. Och så är vi på den här konferensen och så vänder sig den här mannen som är predikare och predikanten, och så säger han: det står en man där borta som har ont i ryggen, sa han. Och jag tittar, han pekar mot mitt håll, jag vände mig om och tittade. Det var någon bakom som stod och rörde sig, så jag tänkte, oj, det var ju trevligt för honom. Och helt plötsligt märkte jag har inte ont i min rygg. Alltså det var på sekunden så var jag helt helad, totalt helad, och har inte haft ont i ryggen någonting efter detta. Sen så har det gått ett antal år då, så var vi, kan berätta det här nu, vecka 4, så i år nu i januari, så var vi ett gäng uppe i Sälen och åkte skidor, och en kväll så skulle jag och en kille åka ner och gå in i en sportaffär och titta på lite skidgrejer och sånt där. Och utanför sportaffären så hade det blivit så en dropp isfläck, så att precis när jag skulle sätta foten på den här rampen som går upp för trappan så flyger foten undan, och jag slog örat rätt i trappräcket, så det började blöda och dunka i marken ordentligt. Men det var väl inte så, det var ju mest ont i örat, och så vi gick in där inne och det var ju klutt lite mörbultad i kroppen. Så fick jag lite papper där inne och sånt här, så gick vi och tittade vad vi gjorde, och så skulle vi åka upp till stugan. Sen när vi kom upp till stugan så krampade musklerna totalt i runt midjan på mig, så att jag gick som en gammal gubbe, man säger, som bara gick med små tomtesteg och kunde knappt inte röra. Jag satt i en stol så kunde jag inte nå golvet. Det fanns inte en chans. Och vi satt där och vi hade käkat middag, och så satt vi och tittade på någonting på TV, och var På spåret eller något sånt där, vad det var. Och så efter det så satt jag bredvid en kille och så sa han: får jag be för dig, sa han. Ja, det får du gärna göra. Så la han handen på min rygg och så sa han: nu ska du vara helad i Jesu namn, sa han. Och det släppte 80% med en gång. Jag kunde resa mig upp, jag kunde sträcka mig, jag kunde nå golvet. Och på natten, jag kunde sova hela natten utan några större problem. Dagen efter körde jag 50 mil hem till Göteborg och söndag morgon när jag vaknade så var jag totalt helt befriad från alltihopa. Inte någonting. Så det är fantastiskt med, alltså Gud gör under idag. Ber vi om det så gör han under. Bara någon vecka eller två senare så fick jag besked att jag hade fått bältros härifrån pintinningen och rätt över ögat och över näsan. Det syns lite småmärken fortfarande. Det var ordentligt. Jag har bilder på hur jag såg ut. Det var stora påsar under ögonen och det var sånt här. Och då har vi en grupp här i Göteborgsavdelningen som brukar träffas på Starbucks café varje måndag morgon för att vara med och styrka varandra. Så när vi var där på måndag så sa: kan ni inte be för mig, pojkar? Så de bad för mig allihopa, och så startade läkningsprocessen med en gång. Jag hade nästan inte ont utav den här bältrosen i taget. Jag var riktigt bekymrad, för jag har hört hur folk kan ha jobbigt med bältros, att det kan vara riktigt jobbigt. Och dessutom man får det genom ögat också. Men det är fantastiskt att Gud gör sådana. Alltså jag är så tacksam, så det är helt otroligt att Gud gör sådana under. Tack ska ni ha.